I hooker! I hooker! No. Oi! Sniper fight here. Oh shit! Oh my god. Wow. Hello. Oh, fucking crazy there, ass. Yeah. How fucking booyah about that shit there. Yeah. Hey. Oh shit! Yeah, shalom. Ta det! Där fan vi går. Hva er turn John da? I'm taking the objective. Converge on me. Ja, fuck att det var placerade och styra mig. Räcker akkurat Take på. cover. Securing the Det objective. är snyggt. De få der? Ja. No! Yeah! What the fuck? Ni. Ni checkar. What the fuck det är ju bäst lag. How did you not notice? I'm on fire. Ah, shit. Yes, Guys? very young. And they have good kills. Yeah, two jump. Nej men alla var good. Kjøl han ner. Kjøl han ner. Hva er det? Hva er det? Hör du med? Hva henter det, Spøl? Jeg ble scatter, one-shotter av hans opp. One-shotter. Bygger skjøter. Oh my god, clutch you, det vant nå. Så hey man. Åh, hva så? Oh my god! Han var så grei, man. Shit, så. How the fuck did I do this, Andreas? Jag vet inte. Du klarade fel, Levi. Come on. Han sätter Han sätter han väl jävligt rullig och vänta. Nej, inte tanta. Jeg tar ikke stant, Andreas. Att det är så nej fucking fake. No. Oh my god. Don't do this to me, man! It's just German snake. Are you shitting me? Levi, inte kunt göra. I believe in you. You killed the Satan. Boy! Oh. Oh. Ja. Had your just. Hey yo, hey yo, hey yo! Did you see that shit? Okay. Woo! That just shitting me. Kan vi över tid? Levi, du inspirerar mig. Ja. Are you Levi. shitting me? Vi kunde inte göra något nytt då! Question fucking... Den där Tracer nu, ha? John Nutcracker, kom on. Vad fan gjort jag sån här? Jag klarar klatcha så. Jag har stått ut nu. Fucking Levi! I believe in you! How versus 3 som Nutcracker är nu. Inte alltid kan arbeta. Till mig som Hon är här. Jag känner inte. Varför är det? Att vi här? Nej. Jag står fjärst och kvar från. Nej. Min friend list är active. Vad ska det vara här? Nej, här är det. Här! Vad grabbar? Åh.
Hva så Levi? Men det är för när At the airfare you're just clutching at us. Are you shitting me? Fucking carry okkur där. Oh yeah, boys. Wait, the bubble? Yeah. Yeah. I fucking carried the Kular Hendingar. That's cool. Game cap. Fuck. Wow. Ja. Men bara... There. Jag kan med. Oh, nice. Hatt över det. Nice. Ikke det nice. Kan være to fikk play of the game, men Levi var player of the game. Oh yeah. Levi, du är amazing. Thanks, man. Levi, we believe in you. Jag får bli ett märke stor state det. Du ska köta mig! Freaka Hunter. Jag kan fan säga det. 1v1 Benjamin. Ja, älskar vad jag låg. Jag kom akkurat ur spel då! Courage, är det politiet eller? What a two for you! Släpp mig! Annihilation. Bom! Jag tog spel. Åh nej! Levi! Oj! Jag är klar! En hånggrad till hånden, Levi. What? Japp, jag ska kasta på timman och så träffs du mig. Oh no! Träffa bara! Oh my god. Hello? Imbecile! You think you have carte blanche to behave like that? Levi? Får jag nätta? Bitch! Han fucking slänger den väck! Puss! Fucking... My god, here. Oh! Nej, du sa! Stop! Nej, det är shit! Fucking Come rich, back. man! Okej, jag ska fänka Levi, jag ska fänka. Kom inte! Hashtag on the ducks. Fucking lunch job, go on. Oh! Oh shit. Oh no, han flyttar vägen. Jag tar en annan. Okej. Är det mackor efter mackor? Dude, police shit on here. Tooth. It your shit. What? Ta plaff han here. Don't kill him, bro. Slåss med att han då. Jag ska köra men det gör inte lägga. It doesn't come out of nowhere. Det var så fucking god.